den konkurrensutsatta sektorn är mer än industrin. Det är titeln på en ny rapport från Teknikföretagens ekonomer. Lena Hagman, vad är det ni har kommit fram till? Ja, det är jätteintressant. Vi har fått räkna ut från ny data från Statistiska centralbyrån som visar att industrins andel av Sveriges ekonomi är stabil under de senaste åren. Den krymper inte som många tror, utan andelen av Sveriges BNP är hela 20%. Vad är det som gör att industrin har gått så starkt under de här senaste åren och går så starkt? Ja, efterfrågan från exportmarknaden har ju ökat under de här åren vi har studerat. Särskilt 2017-2018 var starka. Och med hjälp av den här statistiken så ser vi då att när industrins produktion ökar så ökar även leverantörernas produktion. De hänger ju ihop. Och det är där som vi ser en stark jobbtillväxt också, tack vare industrin. Hur många jobb är det som skapas eller har skapats? Kan du ge några exempel, lite siffror? Den här perioden som vi har studerat kan vi se att industrin har skapat 43 000 nya jobb. Det var framförallt då 2017-2018 då efterfrågan var så stark. Och det är ju framförallt bland leverantörerna. Så ett jobb i industrin skapar 1,2 jobb bland leverantörerna. Hur många jobb skapas totalt av industrins verksamhet? Har ni tittat på det? Ja, när man räknar ihop industrins både kärnverksamhet och leverantörernas produktion som ju hänger ihop så skapas över 800 000 jobb. Och fler jobb alltså bland leverantörerna. Men man ska ju se de här som en enhet. För jobben bland leverantörerna beror ju på efterfrågan på industrins produkter. Ni har också sett, har jag läst i rapporten, att det är betydligt mer än bara industrin som är utsatt för internationell konkurrens. Mm. Vad är det ni har kommit fram till där? Ja, vi har sett då att framförallt det är företagstjänster av olika slag. Det kan vara datakonsulter, teknikkonsulter, arkitekter, den typen av tjänster som möter ökad internationell konkurrens. Dels för att de exporterar tjänster själva direkt till kunder på exportmarknaden. Och även indirekt är de konkurrensutsatta för de levererar tjänster till industrin mycket, exportindustrin. Och de konkurrerar med motsvarande leverantörer utomlands. Så man kan se dem som att de utsätts för konkurrens på ett liknande sätt som industrin. Så betydligt fler än vad man, eller i betydligt större omfattning än vad man tänker på, så är jobben i Sverige utsatt för internationell konkurrens. Går det att säga hur stor del av näringslivet som egentligen har den här internationella tävlan, ja, så att säga? Ja, det är 37% av näringslivets totala produktion som är konkurrensutsatt. Alltså produktionen går till exportmarknaden. Så det är och där räknas också de här tjänsteleverantörerna och producenterna som också säljer tjänster direkt till kunder på utlandsmarknaden. Om man tänker på det ni har kommit fram till nu med dels industrins styrka då, med nya siffror och också hur stor internationell konkurrens det är för det svenska näringslivet i stort. Vad tycker du man ska ta med sig från de här kunskaperna om man tänker vad ska politiker göra? Hur ska samhället organisera sig utifrån den här kunskapen? Ja, man måste först förstå hur viktiga de här sambanden är. Att industrin och tjänsteleverantörerna hänger ihop så starkt. Och att de skapar så många jobb och ökad produktion och bidrar till konkurrenskraften för Sveriges ekonomi. Vi är ett väldigt exportberoende land. Och så måste man också förstå att de är konkurrensutsatta på ett liknande sätt. Alltså, de är pristagare på exportmarknaden. De kan inte sätta egna priser för då skulle de konkurreras ut. Alltså, man måste hela tiden ta hänsyn till konkurrensen från andra producenter utomlands. Och om de tappar konkurrenskraft så kommer vi tappa de här jobben också och tillväxten i ekonomin.
Tack ska du ha, Lena Hagman, ekonom på Teknikföretagen.